Idag ska vi bygga en egen smällare. Om du aldrig gjort det innan, försök, helst inte. Men det är ju såklart upp till dig. Det är smällare. Det kan gå åt två håll, antingen bra eller dåligt. Men skitsamma, nu kör vi. Till det här då behöver du kanske inte nödvändigtvis rosa sån här dock. Det spelar ingen roll. Men du behöver någonting att ha krutet i. Sen tejp. En skål. Och om jag har det här i så kommer jag spilla och det kommer hamna överallt. Så, och så en energidricka ifall du blir törstig. Och sen så behöver du, vadå, en? Det ska vara jävligt mycket fler. Så där ja. Många behöver du, väldigt många. För att jag har nu köpt nu ska vi se här. Såna här. Jag vet inte om ni ser, se om ni kan zooma in. Trycker du bara. Ta ut den. Ta i lilla behållare. Och så häller ni bara i. Så, så enkelt är det. Men det här är skittråkigt att kolla på. Så jag klipper. Så ni slipper se allt det här. Så kör vi. Så nu har vi kommit halvvägs i alla fall. Jag fick hjälp av min fina flickvän här då. Mm. Så det går lite snabbare. För det går fan inte snabbt alltså. Men så vi ska göra det här. Tills det är slut. Öppna alla de här påsarna. Hälla ut krutet till den. Och sen är det bara att fylla resten. Swimming in the ocean, causing a commotion, 'cause they are so awesome. Narwhals, narwhals, swimming in the ocean, pretty big and pretty wide, they beat a polar bear in a fight. Like an underwater unicorn, they've got a kick-ass facial harm, they're the Jedi of the sea. Sådär, då ja. Här har vi sista i. Det blev inte alls så mycket som jag hade hoppats på. Så detta innebär ju att vi får faktiskt improvisera lite. Detta var allt vi fick för 200 spänn. Här är alla stubiner. Och mitt hår. Vad sa du? Och mitt hår. Ja, det är inget. Så varför inte? Lite fjort på det hela. Jag måste ju improvisera lite här så händer någonting när vi väl tänder på den här jäkeln. Bara några såna här, vad heter det, stubiner. Så att ni kan göra en liten längre stubin åt er själva. Så ni kan tända på och springa ifrån så att det inte är sketliten. Åh vad vackert. Då häller vi i det här då. Så, väldigt lite. Så här ser det ut. Alldeles för lite. Ta den här. Och så ska den sitta så här på. Men det är så jävla lite. Oj, nu är det ännu mindre lite. Ännu mindre lite. Nu är det ännu mindre. Får jag säga en sak? Mm. Hade det inte varit bättre än om man bara skruvade på den? Nej, det går inte. Varför? För det är inte matchande. Varför? För det är inte matchande. Så menar du? Ja. Ja, det kan man ju. Smidigt. Behöver inte göra skit. Man snurrar bara på den. Duktigt älskling. Tack. Smidigt. Ibland är det faktiskt bra att ha mig till hans. Mm, ibland. Inte ofta. Skoja. Så här behöver du också. Ni ser vad det är. Tejp, tejp. Mera tejp. Jag hade ett skämt i huvudet, men det försvann lika snabbt. Så.
Och sen så kommer de redan med öglet i sig. Så ni gjorde dem inte alls det, inte den här gången. Så det blir. Åh, vad dåligt det här blev. Men fokusera så här så de fastnar i brand. Tejpar ni fast den i brand. Så den ena tänds och tänds den andra också. Det här är enbart för er egen säkerhet. Och så en till här. Otroligt vacker. Men nu har vi jävla kommit. Massa stubin kvar här. Jävla massa. Så man ska ju inte slösa, så vi lägger ner dem här med. Så då. Jag vet inte. Så. Och sen tar ni er fina stubin. Vilken sida ska vi använda? Vi tar den åt det hållet. Trä igenom den. Sen tar ni den här under. Tryck ner den. Sådär ja. Här har vi den. Sådär ja. Det var allting. Här har vi den. Smutsigt. Äckligt. Men i nästa film så... Hej då!